Start! Press! Ner! Start! Press! Ner! Start! Press! Ner! Start! Press! Ner! Kan du ha med 20 på 90 kg? Vad då? Nej nu! 20 grepp, det är mycket om man har 50 kg. Start! Press! Ner! Kom igen, Kalle! Start! Press! Tryck ut han! Ner! Start! Press! Ner! Jajamän! Start! Bra för de här. Press! Ner! Ja, extra nummer. Nu får vi se vad domarna säger. Nå signalen. Bort Oskar. Det är riktigt. Start! Press! Ner! Bra! Det är åko! Lyft upp den där. Start! Press! Ner! Start! Press! Ner! Upp med bröstet! Start! Press! Tryck ut den! Ta fången! Start! Press! Det går inte
Start! Press! Bakåt, ja.